Yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny min kanal. Nya säsongen har ju kommit och det finns ju sjukt mycket vaults och massa gamla mythics som har kommit tillbaka. Och i denna videon så ska vi se hur ni alltid får mythics jättesnabbt så ni kan dra feta plays och få riktigt bra vapen. Gilla videon, prenumerera på din klockan, Kevster under Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. All right, mina vänner, som ni ser i titeln så ska jag visa er hur ni får mythics varje match och har störst chans att vinna. För att det här ska hända så måste ni ha bussen så den landar här nära den här staden. Och jag och Liam ska landa nu. Vi har våra mythic midas och vi ska flyga under bron här för att ta en genväg och fixa mythic-vapen och sen vinna matchen. Alltså. Så ägg på nu så ska ni se hur fort det går. Är du med, Liam? Ja. Genvägar vi eller? Ja, fast han landar och tar vapen nu. Så vi genvägar inte då? Jo, genvägar nu. Jo. Det är hela videon. Jag hoppar ner. Nej, de är där nere. Två stycken. Tre! Han tog alla tre. Alla landar här, så var försiktiga. Han fick bara pistol. Kom, Liam. Ja, men jag har ingen vapen nu. Nej, men jag har vapen. Kom. Är du med? Ja, inga vapen. Ja. Så här ska man inte göra, men det är okej. Ja, det här var amatör. Jag ser att det finns bättre vapen. Jag kan rocket ramma. Är du med? Jag tog sönder ena här. Så. Ja, jag kickar. Kom fort. Så här fort får ni mythics. Öppna! Så får jag. Aj. Han dog. Nej. In med dig. Det vi shotgun. MK finns. Nej. Ingen MK, men det är lugnt. Vi kör drumgun. Ja, drumgun. Åh, det passar mig dock. Midas med, kom igen. Så fort fick vi mythics, mina vänner. Så använd det här när ni kör, så ska vi vinna. Och se om vi kan få några gala matcher med det här. Okej, är du redo, Liam? Vänta. Nu kommer någon, bra. Det där måste vara rekordtid på att ta mythics, eller? Jävlar, jag vet inte sitta någon där nu. Hallå, vänta, jag står här. Så fort han kommer jag spraya. Okej. Okay. Kom med pump. Nu så vi kan på döda dem. Hej, kolla vart. Jo. Han står upp och kampar, tror jag. Kolla guldig vapen då. Jag vet, riktigt guldig vapen. Nu, vänta. Ja. Jag sitter så här, du pumpar, jag sprayar, okej? Okej. Okay? Ja, nu kommer hit då. Jävlar. Jag är så här. Oh! Han är död. Du är uppe. Han är död! Vad händer? Youtube, så gör man. Så gör man, mythics. Nu ska vi vinna också. Mikael här, va? Jag kommer igen. Död. Oh my god. Youtube, så där gör man. Han blev skittad, alltså. Jävlar vad snabbt vi tog över allting. Det är mer folk. Jag kommer flyga, Liam. Man kunde. Det är en här. Jag kryper iväg och tar minis. Kom. Ja, du kör. Snyggt där. 7 kills. Killrekord. Jag kommer bygga upp här och kolla läget. Så får man mythics. Jag sippar den här. Det är bottar, alltså. Vi ska se vad de drog. Var fan tog de vägen? Mer ner. Där är de. Har du hoppis? Okej, okay. Vi ska vara tillsammans. Ja, jag har den. Ska vi chansa eller? Jag kommer åka ner i marken bara. Oh. Han är vit, wow. Han kommer springa in nu. Ja. En till. Ja, nu kör. Kör. Han har sprungit in där. Kalla nu. Kör. Han är knockad där ju. Jag vet, det var jag som knockade han. Ja, vi kör. Fick pingis. Eller? Fick pingis. Inte fick pingis. Vi kör nupp pingis. Åh, nej. Kör. Nu, nupp pingis menar jag. Hej! Han räddar sin polare, det är inte sjuk. Min mus har lagt av, Liam.
Okej, den är tillbaka. Hämta för lite fickpengis. Han död. Nice. Ingen i chatten skrattade, det är helt dött alltså. Det där var fan det roligaste felsändningen ever. Skulle Freygod varit här, då hade hon garvat igen sig. Då hade Freygod garvat. Har du inbott i det? Kör, flick, flick! Ja, jag kommer, kör! Boom! Boom! Lugn! Nej, jag är för långt borta. Han död. Nice, Lea! Vi tog 10 pers. Woo! Så gör ni, så får ni mythics jättefort. Och feta plays. Bra spelat, Lea. Ja, vad fan ska vi nu då? Vi ska ju vinna med nu. Ja, jag vet inte vart. Jag har fan 8 kills, alltså detta kan bli one map, one game one video. One match video. Kör nu, jag behöver HP. Ja, jag löser det. Nej. Hallå, Felle! Vad fan, nej. Ja, det är du. Jag flyger iväg här. Tog han? Han är här, ja. Han hilar. Va? Var? Nej, här dog inte. Vart är han? Min mark. Nej, det kommer ner nu. På trappan. Han försöker finna mig nu då. Han är knockad. Det är en bakom mig. Jag klipper ner busken här så kan du rösta. Ja. Jag är safe. Ja. Han försöker flyga på mig, Lea. Vänta. Jag kommer. 10 sekunder. Jag kommer. Yes, jag hinner dessa med. Så ja! Ta det, Johan. Aj, aj, aj. Träffad. Jag kommer att göra såhär. Jag kör. Jag sköt iväg han! Ja. Jag kommer flyga iväg nu. Vänta. Han, nej men han, alltså han dör inte. Och farlig match. Nej, misspeckar sig. Nej, kanske lite spel. Ja. Det här är inte bra. Fan också. Nej. Vad handlar? Det var där det är unlucky som fan, han är här. Vi ska se vad jag gör. Det är mythic shotgun där nere, tror jag. Nej, jag trillar ner. Fan, nej att det kraschade! Vi kör en till. Oj. Har du bättre landning än mig? För jag kommer behöva simma in. Jag har jättedålig landning. Jag är långt upp alltså. Nej, ingen landar vidare. Nej, men han tar vapen. Jo, en till. Nej, jag ska bara. Sign us. Han spring. Nej. Jag stannar här, Liam. Så det bjöd jag mig. Okej, Liam, jag bara står och kampar här och låter dem springa förbi, okej? Okej. Kom igen. Döda bossen och allting. Säg till när du har bossen så kommer jag. Ja, jag bara hämtar lite vapen. Det kommer ingen här. Ja, det är en annan som tar bossen. Ta den. Han flög iväg. Jag har inga vapen. Kom fort. Kom fort. MK. Är det MK? Nej. Ja, det är det. Yes, MK. Yes, nice. Så, ja. Okej, Liam. Jag ska hitta någon pumpjävel. Varför det?
Vi har ingen shotgun. All right, jag har MK allihopa och jag igen. Jag chansar bara då. Nu dör vi den här nuben. Lugn, lugn. Har du shotgun? Ja. Jag kommer bygga över här med. De var där borta, de springer upp. Nej, wow, jag gled exakt på han. Jag så söder din med, kom. Jag kör. Jag kämpar här. Han springer in i vatet. Jag vet. Jag typ, de här, akta. Vad fan? Död. Folk har inte springer så. Här. Han springer in. Han dödad. Så ja. Vad är det svart jag är? Han är här. Jag healar. Jag healar Liam. Han är under mig och tar sin polare. Jag missar mitt shotgunskott. Ja. Jag flyger nu. Ja, jag ser inte vart dock. Där ser han. Kan du flyga på han? Vart är han nu? Han ressar. Rebooten? Ja. Jag kan flyga på honom nu, om du kommer. Jag kör. Kör! Han är så död. Kolla nu när jag kommer! Du sköt i vägen också, så jävla fint! Right, vi har MK'n, jag har loot allihopa igen, det här stället. Ska vi döda dem eller ska vi dra? Nej, vi kan döda dem om du vill. Ja, men det känns för jobbigt att hitta dem bara. Loppa av till höger här. Oh shit, det var fan skit nu då. Jag hoppar, är du med? Ja. Jag landar på han. Det är ingen mätt. Jag har någon mätt. Nej, du kan sticka om du vill. Här får du mätt. Thank you, jag kör på dem. Kör. Crackar. Jag dör nu, jag drar. Så att jag inte tappar den. Nej. Jag dör luften. Han jagar mig. Gör det. Nej, mitt cover. Hjälp. Crackad. Lockad. Nice. Okej, tänk mig så ska jag hila. Här får du också. Kom igen nu Liam, let's go! Kaos. Oh, den skjuter lite saktare nu, men den borde göra mycket ondare dock. Ja. Den skjuter som nästan som en vanlig nu, fast det är mer damage. Jag menar minus. Ja, jag vet. Har du AR skott eller? Ja. Thank you. Okej, du med nu eller? Mhm. Jag försöker bygga upp så jag kan se dem. Ja, lugn. Här, oh my god. Jag har bra landning. Ja, jag kör med då. Boom! Nej, va? Eller dubbelpumpar tror jag. Nice. Du kan resa här. Den skjuter snabbt fortfarande. Gör det. Brrrr. Hallå, ja? Hej. Hallå, ja? Hallå, Batman, mor, min vän. Ture, tack för att du follow min broder. Lemslem. Oh. Nice. Dubbelpumpar om dig. Ja. Jag tänkte att han skulle flyga iväg, men han rörde sig inte fläcken, så jag fick... Ser de inte dock.
Vem ska bli skjuten i facet då? Där åker han. Hoppa upp då. Åh, vad ont den gör. Alltså, snälla. Det är två. En bot. Nej, det var en bot. Jag missade alla skott där. Jag köper han. Ja, gör det. Han är jätteträffad. Jag kommer inte nå fram. No. Ta han är vit. Ta han igen. Nej, snyggt. Åh, vad ledsna de är. Nice. Alltså, jag träffade så mycket skott på den första, så missade jag massa på den andra, alltså. All right, allihopa, nu ska vi se. Fjorton pers kvar, nu hoppas vi att inte Liam kollavippar. Kollavippar. Ja, vad fan krabbkillen gör där då? Jag hade ju krypit hit, men inte den här snubben. Nej, flygande ön alltså. Vågar vi chansa på den igen? Ja då. Mår du Patte? Annars race Reagan. Ett psykotropiskt. Aha, kan vi ta över denna med? Eller är den tagen? Ja, ja den. Nej, den är inte grön, så den är tagen. Jag kan flyga upp strax. Det är ingen här. Det är ingen här. Kom, vi tar det nu. Vem skjuter du på? Fattar komma den här perfekta på dem. Jag flyr ner till hela ön. Eller hur? Det blir mad. Mad. Jag ser inte en käft alltså. Någon tar över där igen. Lol. Oh. Är det då? Alltså grejen är att den hoppar så mycket på long range. Det räcker slurps upp här då. Det där var bots tror jag. Man kan inte spraya på long range. Skiter du i mythicaren alltså? Eller pumpen alltså? Jag har tagit den. Alltså två? Ja. Här ska jag och ta bygg. Kom. Jävla biten. Nu vinner vi 6 pers kvar. Massa solos. Nej, jag vill skjuta honom. Vart? Det är 2. Jag ser dem. Det är folk bakom mig. Äta han här. Nej, jag är döda. De är bäst i världen. Wow. Varför jagar han mig? Varför gör han så där för? Han på mig. Alltså han hade aimbot deluxe den. Det där var helt sjukt att han satte det skottet. Fan att han, alltså du skulle sett vad han lasrade mig. Det var helt sjukt. Det var helt sjukt skott att satte på mig stream. Det vet du att jag är här. Vet inte. Nej, det var galet. Ah, synd.